skita på honom. Ja, men han är lite snabb på sin gång. Han mäktar lite. Då blir han ju så där. Det kan inte så. Han måste vara försiktig. Det här är en bra. Det är inte det är jobbigt. Vad är det? Det är jättefint, Annika. Nu rör den sig faktiskt. Nu får han gå på. Långsamt, då är det lagom. Jag har ingen bråttom. Lugn. Rätt.